Kent Jonsson här vid Öppehallen. Här är det fotboll. Vi sänder hela veckan här. Sändningarna för det här tornet. Jag lämnade just över till grabbarna här som tog nästa match. Jag har kört sedan klockan 8 i morse. Och klockan är 1 nu, så det var ett hårt pass, men det gick bra. Då får man väl vara lite så, vi står väl på en 6 meter upp eller något sånt där. Ser inte så farligt ut nerifrån, men uppifrån så är det lite högre. Jag är på väg till lunch. Här har vi då hela vart vi är. Mitt med den är där jag har stått, det är där vi har våra tält. Och så här ser det ut då på hela området då. Det är aktiviteter överallt. Är det aktivitet? Här är restaurangen. Och här borta är någon försäljning. Och så har vi välkomna borta. Ja, det är grejer hela, överallt här.